När du ska ligga ytterst. Ja, nu kliver du också. Sen kommer ni hit. Kom här. Ja, men det där vet ni, det kan ni träna på igen. Hörru, ursäkta. Ursäkta. Hallå? Hörru, vart har ni den här Pedigree Deluxe någonstans, den där med fasankött? Den brukar ju stå här. Det är slut. Vadå slut? Ta den här, det är samma sak. Hörru, du ville gå och säga åt min hund kanske som har väntat på mig i en halvtimme idag. Från jobbet. Ja, okej. Så tar man tippo i det. Hör du, pappa ringde dig va? Va? Nej, det gjorde han inte. Vadå ring? Jag ska flytta in hos dig. Va? Han sa att det skulle vara
lika bra i alla fall. Du har inte försökt hitta någon? Jag hittar någon. Någon kvinna på två ben. Vad sa du? Någon kvinna på två ben. Ja. Men du skulle vara som morsan, kanske Anders inte det stuckar. Vart har du sagt påsarna? Jag har lite bråttom. Kära ponnit är jag. Ja, oh, sorry. Linda! Min står jag, Jemeni. Ämma du. Hur bra det var idag. Tack. Jag är med Albert som inte har koll på situationen och sådär så. Fast vi har pratat om det 80 gånger eller sådär så. Jag kan inte ha fått grepp om det. Så. Du vill ha ett te-paket? Ja. Jag köpte för många så. Jaha. Ja. Vad vill du egentligen? Jag bara var så jävla stressad på sista tiden så. Ja. Vi hörs. Vill du ha en kopp te? Ja. Bor här. Vilken rolig planlösning du har här. Mm. Är det grönt? Jo. Jag kan inte dricka något annat än grönt. Så. Hörrni, hur många är det som bor här då? Vi är 4 stycken, men de andra kommer efter helgen. Men det var ju 5 rum. Jag har renovering i min lägenhet. Jag måste ha någonstans att skriva. Så jag... Hej, vi kan hitta någonting åt dig från nätet. Du, jag kan inte flytta in här då. Tyvärr, det går inte. Alltså, jag lovar redan där. Det är ingen lång tid. Du kan få göra, vill du göra frostmålning så får du göra det. Den där monologen. Det är du som har tjatat om den. Va? Men vad fan, du klarar väl det ensam?
öppna. Vad säger du då? Du stannar här med sidan. Stanna här med sidan. Jag vill att jag ska sluta det där. Du vet vad du menar egentligen. Du får göra vad fan du vill. Bara är ärlig mot mig. Alltså jag är sen att du har träffat någon annan. Jag har trott på av idag. Hej. Det är bra. Bra nu. Va? Vad menar du med det? Men så där borde ni spela sen på scenen. Har du något som helst annat liv? Vad är det du håller på med nu? Jag har lovat honom. Har du lovat han ett... Varför har du lovat han ett rum? För att hans lägenhet ska renoveras. Och vad med mig då? När ska jag flytta in? Nej, men jag vill få se. Jag visar upp ditt rum. Ja. Det är lite bråttom så. Jag får resten imorgon. Godnatt. Oj, var du slut på mjölka? Ja, jag drack lite i natt. Drack du mjölk i natt? Ja. Och då håller du på att gå runt omkring här på natten också? Nej, ibland är jag inte kan sova. Jag kan köpa en ny sen. Ja, men mjölka är slut nu, fattar du det? Mjölka är slut nå, jävla snus. Vad är det du håller på med här? Jag är helt lugn. Du är inte lugn. Vad han är håller på med, det vet jag inte. Ser du vad han håller på med? Men regissören bor här. Och det är kanske bedre trekk för dig som karriärmässig att regissören bor här. Thank you.
säker på att jag kan göra den där rollen bättre än Robert. Alltså jag lovar dig, men hej. Låt mig pröva en dag. Ja, vi ska se. Ljus är klart. Bra. Nu är vi färdiga. Nu börjar med scenen. Är ni klara? Han spelar ni nykära nu? Nej. Kan vi fortsätta med scenen? Ska vi fortsätta med scenen? Jävla räka, jag är så jävla trött på dig. En sak som jag är klar för. Ska vi fortsätta med scenen eller? Va? Ska vi fortsätta med scenen? Lägg er ner i soffan för fan, säger jag! Men vad fan håller du på med? Stäng av musiken för fan! Skit allting, gå hem för helvete, gå hem. Stick härifrån allihopa, du också. Men stick då för fan, jag ska behöva driva upp av det! Vad fan håller du på med? Gå hem för fan. Linda. Nu borde vi prata. Nej, det tror jag inte. Var har du varit? Jag var på jobbet. Men jag har försökt få tag på dig. Du sa ju att du skulle resa bort. Han har sovit hos mig. Alltså, det är inte som du tror. Alltså, han har bara hyrt ett rum av mig. Nej, men alltså, det här är min halvsyster Birgit. Ah, hej. Ni får ursäkta mig. Jag har en fest ikväll. Så... Ja, men fest? Vilka ska komma dit då? Alla från teatern och vi som bor där. Nu kan vi inte byta. Byta vadå? Ja, rummet. Det är jättefint där. Men jag har ju precis börjat trivas hos dig. Ja, vad vill du ha då? Du, ursäkta. Du, skulle man kunna defrosta den här så att den ser mer så här hembakad ut? Tror du? Yes.
du på mig? Det låter lite väsen. Ja, det är fan otroligt. Ja, det är lite som kylställe. Det skulle man inte kunna tänka sig. Skärpte va? Skitställe du menar med det? Nej, inte menar jag något skit. Nej, men jag bara funderar. Vad fan, du och Sanna, ni var tillsammans för vad? En månad sen. Du, det där var lite för mycket. Okej? Okay? Ja, okej. Okay. Det här är min förlovelse, men om du ska skapa dålig stämning så kan du sticka till halvet, okej? Okay? Ja, nej, förlåt. Jag bara tänker när jag håller det här. Men skitsam. Någon som vill ha lite tårta? Körde matchen igår? Ja, men bra spår nu bara, lite mera. Typ sådär tänker jag att vi ska spela ballad. Så du har kört.